jag ville filma en liten introduktion till vad jag tänkte göra nu. Jag har kommit in i ett slags utrensningsmode där jag vill slänga och göra mig av med jättemycket saker, och jag vill gärna göra det så fort som möjligt, för att om cirka 1,5 månader så börjar jag jobba igen, och då har jag inte tid med det här. Om 1,5 månad kommer jag inte orka hålla på med detta, och jag vill ha det färdigt. Det jag vill tackla just nu är mitt vardagsrum, och det kanske inte hinns med idag. Jag kommer inte sätta någon färdig tid på mig själv, för att jag har en sovande baby som kan vakna när som helst, och vi får se lite hur hans humör är. Det jag behöver göra är att rensa vardagsrumsbordet, av den anledningen att vi nog måste byta ut det, i alla fall tillfälligt. Ska vi se vad jag menar. Okej, här är det sjukt stökigt, som ni ser. Men det är liksom så det ser ut just nu. Mitt bord har jag byggt själv, och jag är väldigt, jag älskar det, jag tycker det är jättefint. Men jag har en son på 6 månader som har börjat ta sig fram och krypa. Han kommer så småningom krypa in under bordet mellan brädorna. Han kommer ta sig fram till de små hjulen som har liksom såna här lås. Han kommer säkert klämma sina små fingrar. Det känns inte hållbart. Där är alldeles för mycket saker emellan som han kan ta och dra ut och ja, stöka med, helt enkelt. Så att det kommer bara vara stökigt hela tiden. Så att det får liksom ändras. Istället så har vi en fotpall, alltså en ganska så stor, som vi tänkte ha där. Tillfälligt i alla fall. Vi får se. Grejen är att vi lever i det här rummet i stort sett hela tiden. Så att det är därför det är så himla mycket saker. Överallt. Och nu vill jag liksom minimalisera hela mitt liv, så jag vet inte riktigt hur det ska gå. Hur man ska lyckas inte ha så mycket saker. Fast förvisso, så jag tror inte jag använder hälften av det som är där inne. Det är mest skit. Och räkningar. Det är också skit. Så ja, det som egentligen behövs göras är att det som är i bordet behöver rensas ut. Jag har en tv-bänk som är där. Bakom hoppgungan som hänger i taket. Så. Den är också full med grejer. Vi öppnar den väldigt sällan. Så jag tänker, om jag lyckas tömma den också, så kanske vi har, kan ha lite nödvändig förvaring där. Vi får se. Sen. Här har vi en billig bokhylla från Ikea. Och den är också full med skit. Fast mycket som jag vill behålla, för att jag har lite svårt att göra mig om vissa saker. Det som finns där är ganska mycket dekorationer som jag kanske vill använda igen. Men jag borde kunna organisera om och få bättre plats för grejerna i det skåpet i alla fall. Speciellt om jag lyckas rensa i tv-bänken också. Hoppas att detta går bra nu. Men jag tror att jag börjar med soffbordet. Jag vet inte hur många sådana videos jag har tittat på nu med organisering och declutter och KonMari. Någon slags japansk grej, utrensnings hittepå. Bara för att peppa mig själv
Jag måste verkligen bara rensa ut det. Igår tog jag tag i linneskåpet. Och jag filmade inte det. Men jag fotade och la det på bloggen. Så jag kommer lägga en länk där nere. Till det inlägget så får ni se. För det gick jättefort. Och det visade sig att vi hade typ 15 badhanddukar. Vet inte varför. Varav typ 10-11 var jättestora vita handdukar som vi aldrig använde. Och jag vet inte varför. Och vi visste inte riktigt var de kom ifrån. Eventuellt så är det stöldgods. Men det är inte jag som har stulit dem. Typ från badhus och sånt. Eventuellt. Vi vet inte. Ni hörde inte det från mig. Jag lyckades rensa ut ganska mycket därifrån. Så jag är lite peppad och jag tror att jag kan göra samma sak nu. Så vi kör. Helt enkelt.
långt. Nu hörde jag att Alva vaknar, så att det får nog bli en liten paus. Men jag kommer ganska långt, jag tror. Det är något enstaka papper jag ska slänga. Detta här ska hamna på lite olika ställen. Det som egentligen används varje dag, det är ju bebisgrejerna. Men då satte jag alltså alla Alvas krämer och droppar och sånt. Så satte jag allting samlat i hans lilla sån här blöjbytarlåda. Så den kommer ju ändå alltid vara här. Resten behöver jag nog inte ha framme. Så förhoppningsvis så kanske vi kan byta bordet ikväll när Sketan kommer hem. För att det här är väldigt tungt. Och jag kan inte göra det själv. Fast det är på jul, för att det måste ner i källaren. Lite ångest över det. Tycker väldigt mycket om mitt bord. Men jag ska inte slänga det, jag ska bara flytta det. Så det finns kvar. Ingen ångest över det. Men jag slänger ner det. Allting i denna. En full papperskorg. Med typ tidningar och grejer. Och så hittade jag en massa tidningar som jag inte ens har läst. Såna här hälsotidningar som jag prenumererat på för att få någon slags premie. Och sen har jag aldrig läst tidningarna. Jag tror till och med jag prenumererade på dem när jag var gravid. Då var jag inte så peppad på att läsa om hur man blir smal. Något annat. Men ja, detta var steg 1. Så fortsättning följer.